Hallå! Hej! Så kul att ni är här! Hej sommarlov! Idag tänker vi ha lite picknick. Jag heter Astrid. Ja, jag heter Poppy och vi har kompisarmband. Man ska inte bråka eller slåss, man ska kramas. Hej då! Ja, hej då! Hej Poppy och Astrid! Alltså, ni ser ut att ha det strålande. Det har vi med, även om det regnar lite här idag. Okej, nu kör vi. Det var bara ett litet vulkanmuller i alla fall. Men då tycker jag att vi välkomnar in dagens gäst. Vulkanologen Erik! Hej Erik! Hej! Och välkommen till sommarlov! Ska vi göra en sån här? En sån där! Ah, snyggt! Tjena! Du är vulkanolog. Ja. Vad gör en sån? Försöker förstå vulkaner och se vad som händer och förutspår vulkanutbrott om det går. Men varför är du så intresserad av vulkaner? Ja, det är någonting speciellt med vulkaner. Det är urkraft som kommer från jordens inre. Och som vi inte helt förstår, men vi måste leva med. Men Erik, jag får bara fråga. Vad är det egentligen i den där burken? Här har jag fångat lite vulkanprutt. Så vissa vulkaner pruttar och pruttar med väldigt luktande prutt. Oj, det låter jättespännande. Okej, vi ska snart öppna burken, men först kollar vi in dagens filmer. Vi börjar med supertipset. Sen blir det Arthur och Excalibur. Och vi avslutar med familjen Valentin. Okej, nu är det också då dags att lukta på den här vulkanprutten. Vill ni verkligen det? Alltså, jag är lite osäker, men... Ja, okej, vi lyfter på locket. Okej. Nej! Oj! Stänger vi här, håller det inom. Ja. Men alltså, varför luktar det så här mycket prutt? Det är svavel. Ah. Det är, och med vissa vulkaner kommer det väldigt mycket svavelväte med upp från vulkanen. Och detta gör att ge den här otäcka lukten. Men det är bra så länge det luktar. Om du inte känner den, då är det väldigt för mycket. Men jag tycker att det luktar inte prutt här på sommarlov. Och vi har ju ändå en vulkan här i Umekullen. Ja, men det är ju nog därför för att det är en skuggslämsvulkan som sommarskuggan har gjort. Ja, och inte så dålig i magen. Nej, precis. Ja, det är ju sant i och för sig. Ja. Men Erik, om det är någon där hemma som skulle vilja lukta på vulkanlukt, hur gör man då för att få till det här? Ja, då kan man... Vad vi har också gjort här är att vi använder ruttna ägg. Och det är samma lukt som vulkanprutt. Och då, det är jättebra under sommaren att man tar ett ägg och så låter det ligga 2 veckor. Och sen att det ruttnar ordentligt och sen kan man låta sina föräldrar känna det. Ja, det låter ju som ett riktigt värstingbu som kanske inte blir så populärt där hemma. Men okej, nu tycker jag att vi ser på film. Ja! Och det är faktiskt, gillar du att pyssla och få tips och sånt där? Jo, det är jättespännande. Det är det. När man är ute och jobbar med vulkaner, då är alltid en massa pyssel och sånt. Ja, men nu ska vi kolla på Ylva och supertipset. Därför vill du så konstigt av Ylvas supertips. Hon har ju magiska kryddor. Den lilla prankaren, nu fick jag det allt. Men jag tror faktiskt bara att det är jag här som vet. Vi säger det till de andra, okej? Angelica! Angelica, kom! Kom, fort! Jag tyckte verkligen jag såg sommarskuggan. Ja, men titta här! Titta vad Ylva har skickat. Men smäck dig, Bäck! Eller hur, den vad är så fin! Ja, och den är bara till dig. Nej, ska inte du ha? Nej, men den innehåller ägg, så jag kan inte äta den. Nej, vilken osis. Jaha, men jag kommer inte orka hela. Nej, men en rejäl sked kan du väl få i dig? Ja, det kan jag ju få. Och så kan jag ju spara lite till de andra. Jag ser här. Så.
konstigt det känns. Mm, men den var jättegod. Men varför sjunger jag? Vad konstigt. Vad händer? Men varför sjunger jag? Vad skrattar du åt? Nej, men jag tycker bara att du sjunger så fint. Men det är något som är fel. Nej. Jag kan inte hålla på och sjunga, men jag ska prata med en vulkanolog. Det blir jättepinsamt. Vad ska jag göra? Schmack. Jag kan också sjunga. Ja, för det blir lite så konstigt. Utan då kanske jag kan... Oj, klara det här. Hjälp. Ja, alltså det lät ju faktiskt väldigt bra, måste jag säga. Nej, det är tveksamt. Ja. Men alltså, vad skönt att det släppte. Ja, vad var det där för konstigt? Nej, de ska vi inte bjuda de andra på. Ja. Men du, Angelica, jag tänkte faktiskt gå ner till underjorden nu. Okej. Men då går jag till Erik. Ja. Okej, Erik. Ja. Jag har ju förstått att du har varit med om ett vulkanutbrott. Ja. Alltså på riktigt. Mm. Kan du inte berätta hur det var? Det är liksom spännande, liksom. Det är som en adrenalinkick. Man vill se det, man vill vara nära, man vill riktigt se vad som händer. Ja. Och det, är det du har här då? Ja, det här är en bild från ett utbrott som var för 10 år sedan. Mm. Det är utbrottet som stoppade all flygtrafik då. Och det är Eyjafjallajökull på Island. Och det var på Island, och då stoppade de all flygtrafik för man inte kunde åka över. Ja, det är på grund av den här askan som kommer ut i luften och lade sig precis på 10 000 meters höjd där flyget går. Mm. Men vad var du när du såg det här? Var jag faktiskt på ett litet flygplan som flög på rätt sida om askan naturligtvis. Mm. Och lite propellerplan, och vi var det enda planet som var uppe den dagen och tittade på det. Och vi kom riktigt, riktigt nära. Som man kan se på nästa bild, en närbild av krater som ligger här med glödande lava som kastas ut och stora fragment som kastas åt alla håll. Det ser ju jättefarligt ut. Var du inte rädd? Ja, rädslan liksom kanske kom senare, men just då var det spänningen. Mm. Men vad har du här bakom? Och det här är en bild från vulkanen Hekla. Då stod jag bredvid en lavakanal som kom ut ur från berget. Så att här flödade lavan ut och så stod jag här bredvid. Var du här bredvid? Ja. Oj, men var det inte varmt? Det var väldigt varmt. Den här är 1100 grader het. Oj då. Ja, för att koka ett ägg så är det bara 100 grader. Ja, och det här blir mer än ett stekt ägg. Ja, det kan man ju lugnt sagt säga. Man kan ju... Förkornat. Ja, precis. Men gjorde vulkanen någon skada? Inte den här. Det var ett tämligen litet utbrott. Och det är bra om vulkanen har många små utbrott än få stora. Mm. Men den kan få utbrott igen då? Den Hekla bygger upp sig också för ett utbrott. Smält berg samlas under vulkanen. Och det är bland annat det ska... åka och mäta nästa vecka. Mm-hmm. Om jag lyckas komma in till Island. Aha. Men och det här var Hekla, eller hur? Ja. Det är, vad hade den här något namn? Ja, den heter Eyjafjallajökull. Mm-hmm. Ja. Men är det bra eller dåligt att vulkaner finns? Det är väldigt bra. Aha. Därför det, tack vare vulkaner så har vi en fast skorpa att stå på. Mm. Vi har en atmosfär där det har kommit ut gaser som har hjälpt till att värma upp jorden. Där rätt mängd koldioxid är bra. Mm. Att få upp till rätt nivå. Och sen runt vulkaner, den här vulkaniska askan, den är också väldigt mycket näringsämne. Så det, i tropiska områden som får aska, då är mycket näringsrik jord. Länder som Indonesien kan ta in 3 skördar per år tack vare sin bördiga jord. Det är otroligt spännande. Ja. Det visste inte jag. Men sen ska vi kolla på lite lavastenar, eller hur? Men nu ska vi kolla på film. Det är dags för Arthur och Excalibur. Ja. Undrar om den där hjorten kommer dyka upp fler gånger i Arthurs drömmar. Men alltså, har ni sett det här då? Erik, kan inte du berätta om de här stenarna? Ja, det är stenar från vulkanen. Det här har varit smält berg. Och nu ska vi titta på några av de här, vad det är. Mm. Ska vi börja med den? Vi börjar med den här. Och det här, det är en vulkanisk bomb.
Så att den har kastats ut ur vulkanen, ur kratern. Så som den här bilden visar. Att glödande lava kommer upp och de här, det är inte skräp på linsen utan det är vulkaniska bomber överallt. Men funkar det på samma sätt som en bomb eller är det mer som ett namn? Det är ett namn. Det är, kommer från Italien det här. Och som man, så den här mycket, mycket gammal det ursprung namnet. Att det är någonting som har kastats ut från någonting. Mm. Och den här har varit smältande och den har då roterat i luften och då har den fått den här utdragna formen. Mm. Och sen har den haft massor av gas i sig. Och det har liksom lämnat den här och det har gjort ett vinande ljud. Så att det har varit som att ett skrik av fåglar som har kommit upp från kratern. Helvetesfåglarna kommer därifrån. Mm-hmm. Så att det här har varit någon bomber. Det var det man trodde förr då. Ja. Men när du hittade den där, då var den ju kall. Det var kall. Ja. Och det är, man känner på värde, men man tar lite försiktigt naturligtvis. Man ser inte handen direkt på det. Nej. Utan man känner att den har mycket värme i sig. Mm. Så då kan man undvika att bränna sig. Jag förstår. Sen har vi den där då. Ja, det är en bit av vulkaniskt glas. Och så det här är, den har runnit ut och stelnat direkt och den har inte blivit några kristaller utan det är en glasbit det här och den splittras upp som glas också och det gör att de här kanterna blir jättevassa och det har man använt i urminnes tider som redskap, pilspetsar så att i USA finns det väldigt många ställen där man inte har flinta utan man använder vulkaniskt glas som pilspetsar. Mm-hmm. Men sen har vi den sista här då. Ja, och den är en vit lava. Den här var 1200 grader när den rann ut på marken. Och sen ser man att den har runnit efter den är utdragen här. Mm. Så att det här är en del av jordens inre som har kommit ut på ytan. Jag måste väl känna på den här. Men var den svart när den rann ut också? Ja, den var glödande. Ja, och den så då blir den liksom röd och sådär. Ja, den var röd. Ja. Och då är det varmt. 1200 grader. Ja, det är varmt. Ja. Men Erik, tusen tack för att du kom hit idag och lärt oss massor om vulkaner. Ja. Det har verkligen varit jätteintressant. Ja. Men nu ska vi faktiskt ta och titta på film. Jo! Och det är dags för familjen Valentin. Och jag vill varna er hemma och också dig Erik att det kan faktiskt vara lite läskigt idag. Har ni sett det här? Mm. Kullen spricker. Undrar hur det går för Ida där nere. Du där är di bam. Du. Vad är det där? Åh! Du tog mig. Så där får man inte göra. Klätta fast det bara så där. Vem skulle göra något sånt? Marcus. Så klart. Det är här nere han är. Marcus! Marcus! Ida? Ida? Jag är här! Var? Vid en sten, en grå sten. Vilken sten? Alltså det är en rund sten är det. Var är du? Här. Vadå här? Ja, vid det här valvet. Okej. Post. Nej men, kolla här då. Ett av Marcus gamla tuggummin. Ska vi se då. Man blir alltid på gott humör när man får post av er. Kolla här då. Här är från Alma, 7 år. Och då står det sommarlov och så är det Alex. Och så är det ett rep ner. Och så står det Marcus. Under sommarlov. Va?
Den som pickade Malin och Alex i foten var Marcus. Han drog också i repet. Han är under marken. Marcus kan stoppa skuggslemsvulkanen, men ni måste få kontakt med honom så ni kan stoppa vulkanen. Aj. Nej, men från Chimaka, 8 år. Nej, men det här är inte klokt. Ni förstår ju vad det här innebär. Marcus är i underjorden. Det här måste jag berätta för Ida. Tack så jättemycket för teckningarna. Bra och viktigt budskap. Oj! Stå still! Sommarskuggan! Smäger dig, baby! Nej, gå härifrån! Inte nu! Gå, stå still! Står du också still? Hallå? Nej, jag sänder den! Nej, vad ska du göra nu? Nej, sa jag! Nej! Nej! Hjälp! Ah! Nej! Din gamla skuggbuse! Nej, det här är ju bara för mycket. Nu har vi en hel del att ta tag i, hörni. Jag måste gå till Ida under jorden. Nej. Tack för idag. Vi ses imorgon. Och missa inte morgondagens program. Ja, ni ser ju själva. Hej då.